Hej! Vi ser att många företag redan har startat sitt arbete med att digitalisera sina verksamheter. Men långt ifrån alla har en solid digitaliseringsstrategi. Man har påbörjat den digitala resan och investerat i nya digitala verktyg. Men att jobba i ytterligare fler verktyg och system som dessutom inte alltid samarbetar kan ibland skapa fler tidstjuvar än det gamla arbetssättet. En annan viktig del som ibland förbises är hur själva förändringsarbetet bör gå till för att säkerställa att medarbetarna tar sig an och arbetar efter det nya arbetssättet. Precis, och det är just det här vi vill prata med er om. Hur vi på Canon kan hjälpa er med att skapa rätt förutsättningar i er digitalisering och automatisering och samtidigt säkra lönsamheten på era investeringar. Det behöver inte vara stort och krångligt, utmanande, utan istället stegvis, enkelt och inspirerande. Så, vi ses där ute!